Hur kan man göra något så vansinnigt fult som dessa flickor? Han var väldigt kul och kvick och rolig. Det är ett så vansinnigt spännande jobb det där. Varje gång man öppnar en ugn efter en bränning så där så är det lika spännande. Som var en hittekatt. Den har jag förevigat så här. Glasyren ska vara så här härligt, som en babystjärt. Nästan alla i Sverige har någonting av Lisa Larson i hemmet. De kallade det för lekstugan därför att vi hade ju inga krav på oss alls. Vi skulle bara jobba på. Jag tyckte det var ganska porträttligt ända tills jag en gång mötte honom i stan. Och jag blev ju jättehäpen för det var ju en lång man. Och jag hade alltid trott att han var en liten kort man. För att man hade bara sett honom som i tv-rutan så här, va? Man måste göra grejer som folk inte visste att de ville ha.